Kära talman och kollegor, IPCCs rapport är en påminnelse om att vi har väntat alldeles för länge och att vi fortfarande har sektorer där utsläppen ökar. Det är en påminnelse om vad vi hade behövt göra för 20-30 år sedan. Och som lagstiftare måste vi ha mod. Vi måste göra det som krävs för att hålla oss under 1,5 grads uppvärmning. Och jag har sagt det förut och jag kommer säga det igen. EUs handelssystem med utsläppsrätter är Europas viktigaste verktyg för att minska utsläppen. Det är ett effektivt marknadsverktyg för att ta oss hela vägen. Och som ansvarig förhandlare för Renew Europe så jag lovar jag att göra allt vad jag kan för att vi ska få ett så effektivt verktyg som möjligt. Men jag vet att det finns personer här inne som säger att de vill klimatets bästa. Men som samtidigt säger att de vill skjuta upp tidsplanen. Som samtidigt säger att det blir för dyrt. Som samtidigt säger att det blir för riskabelt. Och som samtidigt säger att utsläppsminskningar ska ske någon annanstans. Kollegor, vi måste vara modiga och göra vad som krävs.